Vi stod här för ett år sedan, då hade du gjort din första match i Malmö mot Frölunda. Då gjorde du faktiskt säsongens första mål. Och efterlängtat var det? är Väldigt skönt. Det är klart att man vill spräcka den nollan så snabbt som möjligt. Och... Tyvärr har det inte blivit något tidigare, men skönt att det blev val. Målet, du får vandra rätt fritt och sen så stänker du dit den. Känslan är kanske att han borde tagit han lämnar en stor lucka då? Ja, det var faktiskt en teknisk variant som gick hem. Och det är skönt att de funkar. Det är inte varje gång de gör det. Oftast blir det bara något skott liksom. Men nu funkar han och eh, fick väldigt mycket tid på mig och lång tid har sikt inom mig. Och jag tycker att han tjuvade lite på bortre så att det var bara att stänka upp med den första. Jag har du funderat mycket på att du inte har gjort något mål eller? Ja, äh, äh, men lite går väl liksom. Man, det är klart man vet om det men... Eh, det är bara att fortsätta skjuta och eh, jag har haft rätt mycket skott nu senaste tiden. Och, som sagt, nu var det väl som sagt, en ovanlig situation kanske. Men nu fick man mycket tid på sig och då tänkte man att nu måste jag sätta Ni kämpar på. Ni får liksom inte riktigt flytet i matchen. De gör 0-1 och sen gör ni 1-1 och sen så gör de 1-2 i slutet av andra perioden när ni har liksom haft andra perioden. Och så får ni kämpa och kämpa och kämpa och till slut så får ni in 2-2. Det gick liksom inte riktigt er väg idag. Nej, jag håller med dig. Jag tycker ändå att vi är en bra match. Liksom. Och, men vi fick som du säger inte riktigt greppet som man vill ha. Kanske här på, vad som vi brukar få här på hemmaplan. Och, och tyvärr fick de det tråkigt 2-1 mål när det var 40 sekunder kvar eller vad det var och, och, som jag tog på mig. Så det var, vart det uppförsbacke. Och, starkt av oss att kunna vända och jag tycker som sagt att vi ska kunna stänga igen det sen när vi har powerplay. Men ja, lite oflyt och det är bara att släppa det snabbt och sen gå vidare. För de som inte kan de taktiska bitarna lika bra som ni här inne, vad, vad är det du inte gör bra på det målet? Nej, alltså, jag, ska väl, jag går väl ut som vi ska göra egentligen men problemet är att precis när jag går ut så kommer jag på att just det, vi har några andra som är väldigt trötta här inne, vi har haft ett långt byte på några andra och eh, då ska jag välja istället att bara backa av och styra ut honom. Men eh, ja, det är svårt precis när man bestämt sig och han gör en bra pausfint och gör mig så att eh, då får han gå inte in tyvärr. Det är mycket man ska tänka på. Man ska tänka på hur långt till andra medspelare har varit inne och sånt. Det är en hel del man måste tänka på där ute på isen också. Ja men så är det ju. Som sagt det går fort där ute och man ska koll på mycket men det är vårt jobb och det är sånt som, som sitter i ryggmärgen. Men tyvärr ibland blir det fel, fel bedömningar, misstag. Det är bara att släppa dem och sen gå vidare. Powerplay-spelet var jättebra i början av säsongen. Senaste 6, 7, 8 matcherna inte lika bra. Vad är det som har hänt? Vad är det som hänt? Först och främst har vi lite problem med att komma in, i, komma in i zonen. Jag vet inte, det går emot en lite powerplay då och det är klart då vet man om det. Det är lätt att säga, få lite griller i huvudet liksom och börja tänka allt för mycket istället för att bara enkelt att säga slappna nu, slapp nu av och gå ut och spela där. Och, nej, men det är någonting vi jobbar på mycket och vi vet om det så att det är upp till oss själva att ta tag i det. Och, det tycker vi har varit lite bättre på i slutet i vår femma där. Och, men som sagt, vi jobbar på då, det och det, det måste upp. Det måste upp. Så att det... Vi får hoppas det blir bättre på fredag. Ja, det det varit bra idag hade ni har faktiskt vunnit denna över 60 minuter, definitivt känns det som. Absolut, jag har inte koll på hur många minuter vi har idag men vi har ju många minuter och... Ja, eh, special sim måste... Det viktiga viktiga är i matcherna och, och det vet vi om. Och, men eh, vi, ska, vi ska bli bättre. Men i fem mot fem, bra match ändå. Eh, man kanske blir lite färgad när man ser på det från läktaren att det är så svagt så kanske man blir färgad och ser inte vad som är riktigt så bra i fem mot fem. Absolut, eh, jag, lår, faktiskt, jag tänkte på det då liksom det, När man sitter och analyserar lite snabbt efter matchen liksom, Det är lätt att kolla på den, de dåliga grejerna liksom. och det är väl det är små saker men överlag tycker jag som du säger att vi är bra fem mot fem. Kanske inte riktigt, riktigt det här studset som vi hade mot Luleå. Och, men överlag så tycker jag vi med oss Vi gör många bra grejer Vi har många bra skott och tycker vi är heta det kan bli lite heta runt kassen men ändå som sagt, det är ändå godkänt fem mot fem och som vi pratar om, Special teams måste upp. andra är det inget fel på det här laget? Nej, det tycker jag inte. Det är jobbigt att spela så här och det vet vi om och, men då är det viktigt att vi orkar gå på fyra femmer och ta korta byten och sånt där så att ja, vi jobbar vidare.